Pesonen har ju varit genomgående den bästa finländska spelaren. Det har vi sagt i match efter match. Roma har varit duktig också. Och även Kaski, även om de stundtals fipplade till det i denna match. Voronkov, föga överraskande, får priset efter sina mål i denna match. Det ska delas ut ytterligare priser. Men hörni, vi ska tacka för oss här. Och härligt att få jobba med dig också, professor Nisse Ek.